Hej på er! När man ska lämna in en uppgift på vår lärplattform så händer det titt som tätt att man har flera filer som vi lärare vill att ni zippar ihop och lämnar in. Jag tänkte vi skulle kika på hur gör vi en zip-fil? Detta kommer jag visa på hur man gör i Windows och på Macen och i Linux. Så här gör vi på Windows-miljön. Vi markerar den katalogen som jag vill sippa ihop. Vi ser att katalogen i sig innehåller olika filer. Den här katalogen vill jag sippa ihop så jag högerklickar på den. Säger Send to Compressed folder. Vi har nu fått en fil som vi kan helt enkelt lämna in på Disco. Så på det sättet gör vi det hela i Windows. Om vi sitter på en Mac och vill komprimera en mapp så tar vi och på samma sätt högerklickar på mappen där vi har alla våra grejer och säger komprimera. Vi får nu en fil som vi kan döpa om till något bra och skicka in på lärplattformen även den. Och nu ska vi göra samma sak på Linux. Hur man gör det i Linux, hur det ser ut, beror sig på vilken filhanterare exempelvis som man använder sig av. Jag använder i det här exemplet Tuner och i Tuner så gör man på det sättet. Högerklickar på mappen som man vill komprimera och säger Create Archive. Ger den ett namn. Och vi har fått vår komprimerade fil innehållande allt som fanns i den här katalogen som vi ville komprimera. Så på det sättet gör vi en ZIP-fil i de tre vanligast förekommande miljöerna. Tack!